Lugna skinne Linda, det här är på... Ska du fiska och köra båt? Filma du? Jojo bitches, nu ska vi hoppa från och så en klippa. Vad roligt. Mm. Nej. Ja. Vi peppade på att åka utomlands snart då. Ja. Gud vad härligt. Ja. Ja, men fruktansvärt. Ja. Ja. Det är svårt att komma upp. Nej. Hej då, Fyre! Den känns jätteinzoomad så här. Mm. Oj, här fiskas det också. Mm. Det var väl en sån där då? Jag hade fått något från Telia. Ja. Där är pappa igen. Ser bra ut. Kan du vinka? Snyggt. Jag tror jag.
Så, nu ska han ta på henne. Jojo bitches. Inga barn i vägen. Nej, du kan hoppa nu. Är ni redo då? Ja. Ställa först. Okej. Okay. Håll varandra och gör samtidigt. Man ångrar aldrig ett bad, Mattias. Sluta säg så, Hans. Vill man ner i fallet? Det ska jag vara själv. Och jobbigt för fötterna. Det är inte lätt. Ja. Nu ska jag dyka. Jag tappar byxorna dock.